Jaha, här sitter jag Lo och hon lär mig sjunga lite. Ja. Ja. Försöker lära mig att sjunga lite. Ja. Går det bra? Ja, det krävs nog en... sångpedagog. Ja, hon, men det, ja, men Lo är sångpedagog. Det stämmer. Jajamensan. Ska vi se om Lo kan lära mig att sjunga på riktigt. Eller hur? Mm. Ja, det här krävs en månads rejäl övning. Ja. Jajamensan. Det var detta intensiv sångkurs som man sjunger på riktigt. Ja, Lo gav väl upp. Ja, att jag inte lärt mig på riktigt. Ja. Ja, men här har jag det mys och bra. Jajamensan. Mm.